くわからん。オッケー、話しておっけ。フリーで気がつけた。Riktigt högt. Oj, jag... Men du får filma och du luktar på mig. Okej. Okay. Ser du att jag hoppar på mig? Jag ska åka med pulka. Är det tänkt? Ja. Hur det går har jag ingen aning om. Men... Ja, nu du får se nu. Kan en kameraman stå ungefär här så du blir nu försöker se mig ungefär. Vi ska gå andra backar.